Andersson och Måns Zelmerlöw. Öppna din kalender, nu ska vi in med allt som händer. Det är november och vi byter fri mot bråska. Blott en månad kvar, mår som en pissoar. Och med varje jävla släkting måste vi pjoska. Dricka glögg hos moster Jenny, akvavit hos onkel Bennet, så att man blir full och bakis fram till påska. Jag byter juleskum mot en näve valium. Förutom det är julen underbar. Ja, det är den. Förutom det är julen underbar. Hasselnötter, mandelmassa, gammal postmus får vi kasta. Klinta granen, toan, taket och balkongen. Freja skrubba, köp en krubba. Nej, vi skiter nog i krubba. Hela Jesusprylen känns väl lite förgången. Koka knäcken, leta knäcken på mig. Hål i tomtesäcken, ordna, spring och hämta farfar på balkongen. Är det stråken som är här? Nej, det gick nog en artär. Förutom det är julen underbar. Sjunger med! Förutom det är julen underbar. Familjen föreslår vi skippar julklappar i år. Nej, vi vill inte vara så kommersiella. Så jag ger bort ett träd i Burma och yogapass som gynnar inner peace. Och jag sparar alltid alla kvitton på grund av Trump och covid-19. Och förutom alla sockerstinna barnen är det värsta alla jävla barr i hår och mun på min cigarr. Det är barr på alla ställen utom i granen. Jag fara nu på färde, nu är vi framme vid 24. Håll käften unga, nu ska vi vara sälla. Man sitter mest i bil, är tomten pedofil? Varför har de barn i kläd som ska vara ställa? Klockan tre vi börjar bråka, farmor och farfar de vill åka. Tåget syden kommer ut som bisexuella. Hur fan står vi ut? Paniken är akut. Förutom det är julen underbar. Men visst fan står vi ut när livet snart är slut. Så trots att vi är spända, alla köttbullar är brända, så är julen väl det enda vi har kvar. Stort tack Måns Zelmerlöw, Per Andersson.